Har du för vana att skjuta upp saker du har att göra? Tänker du då och då att imorgon är nog en bättre dag och jag har säkert mindre omkring mig på tisdag så jag gör det då istället? Om så är du i gott sällskap. Handen på hjärtat, jag erkänner att jag absolut har en släng av sedansjuka. Jag tror att det är min starka känsla för frihet och kravlöshet som spökar, men det är ju en helt annan historia. Det är fascinerande hur vi på detta sätt visar att vi tror mycket gott om vår kapacitet i framtiden. Vi tror till och med att vi imorgon är mer kapabla att göra det som ska göras än vi är idag. Och jag tycker att det är dags för oss att anamma en mer realistisk bild av hur vi kommer att känna oss imorgon och vilken ork vi har då. För det nu du är i idag är detsamma som du är i imorgon. Det är högst troligt att du imorgon kommer att känna samma motstånd mot att göra det du skjuter upp till då. Känner du igen dig i det här? Unna dig att få känna på hur det skulle kunna vara istället. Gör så här. Bestäm dig för att under den här veckan, varje gång som du tänker, jag får göra det sen, säg till dig själv, ja eller nu. Mer än tidigare, gör alltså direkt det du är på väg att skjuta upp till senare. Om en vecka, utvärdera. Fråga dig, har du hunnit med färre av de viktiga sakerna genom att ha slutfört mindre viktiga uppgifter istället för att göra en systematisk prioritering? Eller har det varit skönt och befriande att slippa ha en ständigt växande orderstock av nästan klara uppgifter att slutföra som hänger över dig? För om du testar att i större utsträckning än vanligt slutföra uppgifter direkt istället för att skjuta upp till sista, så kommer du att komma i hamn med mer av det du gör. Är du som jag så kommer du att känna dig lättad av att slippa bördan av de halvfärdiga uppgifterna. En känsla som ger dig stor energi. Hur gör du för att inte fälla krokben på dig själv genom att skjuta upp saker? Berätta för mig!